Matilda Hässleryd vidare i Salz IT. Yes. Vet du om din match idag? Nej, jag tyckte det var stabilt. Jag hade en gameplan och jag följde den väldigt bra, tyckte jag. Du, jag såg din träning igår och din forehand, den var kanske bättre än någonsin. Ja, nej, håller men du med? Ja, jag håller med faktiskt. När jag är fokuserad så är den bra. Vi har en klubbkamrat där. Yes. Bakom dig. Ja. Hur mycket spårar ni varandra? Det är många tjejer i Helsingborg. Ja, nej, men vi spårar varandra mycket faktiskt. Det är, vi tränar ju varje dag och går i skolan tillsammans, så att, ja. Vi besökte ju en träning lite kids. Det satt yes. ett högt allé. Mm. Vad tyckte du? Nej, det var det bästa allé jag hört. Alltså, riktigt mycket energi. Vad är det bästa med Salt Open? Anläggningen, hotellet nära och ja, träffa alla kompisar. Berätta om ditt år här 2022. Det har varit ett bra år. Jag har spelat mycket internationellt. Avslutade bra i Frankrike. Och ja, det är väl det. Du, i Frankrike så åkte du in i en Porsche. Ja. Berätta. Nej, det var väl lite oväntat att jag skulle göra det. Men det var häftigt att uppleva ett annat intro. Det är mycket fans. Ja, det var mycket folk. Mycket bra. Du, bra mat på hotellet eller? Ja, här. Ja, det funkar väl bättre än Frankrike i alla fall. En sista hälsning, vad säger du? Jag vet, ni får komma hit och kolla, så tycker jag, på bra tennis. Tilda, lycka till. Tack. Volkswagen. Det är en bra bild.